Idag ska vi köra 10 stycken bonusköp på Wanted Dead or Wild. Och vi börjar med 1200 kronor. Kör! Såja, duels! Spännande! Och vi har satt in 50 000 kronor på Pixelbet Casino. Och vi kommer bara köra bonusspel idag. Vi kommer öka successivt värdet på dem. Och de har 3 olika bonusspel, vi kommer pröva alla 3. Jävlar vad fort du pratar! Alltså, fan vad bra, det är så jävla taggad! Oh. Där är en wild bra, nu kör vi! Och på topp så kommer vi köpa ett bonusspel värt 10 000 kronor. Ja, 10, 12 000. Det högsta är det sista, vi höjer hela tiden. Och Erik, jag tror att det här kan bli det bästa spelet vi någonsin gjort. Du tror det? Mm. Det här blir bästa videon för Eva. Det låter svinbra. Och att spela kasino för massa pengar är en skitdålig idé. Och vi gör inte det här för att vi vill vinna pengar. Vi gör det här för att vi vill få kasinornas uppmärksamhet. Och tänka mer på välgörenhet. Vi kommer skänka bort alla pengar som vi har kvar på kontot när den här videon är slut. Vilket om det börjar sådär inte blir så mycket. Alltså en jävla iskall börjar. Vi höjer. Vi kör nästa bonusspel för typ 2000 spänn. Vi kör en duel till. En duel till. Underbart, kort, 2000 spänn. Magnus Uggla brukar sjunga. Så vi har kört ett bonusspel. Vi ska köra 10. Så 9 kvar. Vi har 9 kvar. Åh. Där. Ja, bra placering, viktigt. Ja, ja, det är där vi vill ha dem. Första, andra, tredje hjulet. Där vill vi ha dem. Men det var också skit. Den är snabb den här alltså. Ja. Den liksom rycker plåstret om man säger. Ja, det är riktigt kall början. Där. Nej, man måste få träff på wilden för att det ska ge något. Så där blir den fin. Nu får vi en wild där också, kom igen. Kommer sjuan. Så jag sjuan. Men där kan ändå bli rätt bra. Ja, men den är inte så dum. Den är inte så dum. Nej, den var... Kom igen, mantra på. Öka, det här spelet kostade 2000 så att vi behöver ju ta över 2000 spänn. Såja. Ja, men 1800 här. Ja. Så har vi några fina träffar till med ett par spinsport. Här ja! Viktig! Ja, men typ break even på det. Ja. Vi drar upp direkt. Vi kör 3000 kronor spel. Får se lite vilket spel det blir. Vi kör tågrånet. Ett tågrån. Åh, jag vill det. Jag vill det, Erik. Du vill det. Jag vill det. Tågrån. Du vill det. Du vill råna tåg. Ja. Då kör vi. 3000 kronor bonusspel på Wanted Dead or Wild. Vi vill ha en big win. Vi vill ha en max win. Vi spelar på Pixelbet Casino. Ge oss Sticky bonus. Sticky Wilds. Jag vill det. Du vill det, Marcus. Ja. Du vill så gärna. Gud vad du vill. Fler sticky wilds. Jag vill det. Kom igen. Det här spelet kostade 3 000. Vi behöver en riktigt fin. En wild längst ner då. Nej. En fin träff längst ner i alla fall. Där, viktig. Den där är fin. Så ja. Kom igen. Vi har 3 spins kvar. Det kommer att vinst varje vända där på längst ner. Ja, viktigt. Det kan bli riktigt bra. Det kan bli riktigt bra. Kom igen nu. 3000. Såja. Bra, viktigt. Kom igen. Åh! Oh, jävlar vad wise! Helvete vad wise! Hur bra blir det här då? Jag kan inte den här spelen tillräckligt bra. Det låter det regna lite över mig. Ja, sista spin här då. Ja, ah, men vi plussar på den här rundan. Oh ja. Jävlar vad wild det blev. Men längst ner. Jävlar. Tja fucking bam. Ja, ah, men 6000 spänn. Pixelbet driver av ett 4000 kronor spel. Vi kör... Ja, ah, men då kör vi dödmans hand här nu då. Ja. 4000 kronor. Det är roligt. Dödmans hand. Det här man kan få en satans massa multipliers. Det ligger plus, Magga. Vi har 6 runder bonusspel kvar. Jag tappade en hundring i kaffekoppen, Erik. Förlåt. Nu får du sparken. Vi får slänga den. Bryt. Ja, vi har fått kommentarer om att vi har för knögliga pengar. Ja. Perfekt. Vi får ställa oss och stryka pengarna. Okej. Det händer ju ingenting. Jag startade fel spel. Ja, för Dödmans hand skulle vara där. Ja, precis. Jag startade fel spel.
Så då har vi dessutom ett billigt spel, ett skitspel, och vi träffar dåligt. Så bra runda och vaska bort lite. Nej men, jag klickade fel. Jag var så uppfylld av hans jävla kaffe och grejer. Så att, det skulle kosta 4000, jag tror det kostar typ 800. Eller något sånt där. Vi får se lite vad det var. Jag ber om ursäkt, kära tittare. Det här var helt och hållet Marcus fel. Ja, han är skitsnygg och distraherande. Så att, vad ska man göra? Spelet kostade 800 och vi skulle ha lagt det för 4000. För jag klickade fel. Så vi tar det för 4000 nu istället. Så. Hur skulle ni kunna bete er om du här? Rätt spe- ja, ja, nu tog jag. Det är nu vi ska ha en jävla massa multipliers. Bonusrunda! Och vi vill bara pang, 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 pang. Och här kan man få massa multipliers. Och varje gång man får en multiplier eller wild så får man en ny kula där uppe. Så ja. En wild. Vi vill ha massa wild och massa multiplier. Så nu bunkrar vi wilds och multipliers inför... Aha. Liksom själva spinnen sen. 10x, kom igen. Så in med wilds. Vi kan titta på en wild. 4000 kronor spel in med... Ja! Oh! Så ja, den var fin. Kom igen. Halleluja. In med wild. In med wild. In med wild. Marcus, ge mig wild. Multipliers, come on. Come on already. Ja! Ja, viktigt. Så ja. Oh! Det lever. Gånger 15 och 4 wilds. Kom igen. Åh, där så. 5 wilds gånger 16. Kan bli bra. Kan bli bra. Så ja! Jag vill det! Så ja! Nu! Jag vill det! Kom igen här då. Nej, wild! Nej, sista kulan. Kom igen. Nej! Fuck. Okej, det är nu det heller, Mackan. Det är nu det smäller. Ja, men hyfsade förutsättningar. Den kostade 4000 spänn. Kom igen, smattra på. Öka, bra. Tre spins, det är nu det gäller. Kom igen, Mackan! Ja, men nu kör vi. Nej! Vadå, hur mycket wild som helst? Nej. Va? Skitrunda. Vi kör ett 5000 kronors bonusspel. Nu tittar jag rätt och jag klickar rätt. Let's och så rock. Kör vi 5000 kronor bonusspel. Vi kommer rock, köra green. Upp till 10 000 kronor bonusspel. Eller kanske 12, eller vi får se lite. Ska jag hämta den rosa cowboyhatten? På med cowboyhatten. Nu jävlar, nu smäller det, Mackan. Ah, in med wilds nu då. In med wilds. Och som sagt, vi ger bort alla pengar ifrån den här videon. Och den här gången ger vi den till en organisation som heter Nuclear Threat Initiative. Och de jobbar med att få länder och så här snacka ihop sig och skapa lagar om att förbjuda vissa typer av vapen. Så det inte ska finnas riktiga skitvapen. Det kändes passande i en pang-pang-video. Så dit går alla pengar ifrån den här videon. Och vill du se oss skänka bort mer pengar så klicka gärna på prenumerera, för då håller vi uppe motivationen och det känns kul att göra det här. Så gillar du att vi ger bort pengar, snälla visa det. Mua! Och pricka nu då. Det är kallt. Vi får helt enkelt köra ett 6000 kronors spel. En duell, en 6000 kronors duell. Fine. Och det är ju faktiskt tittarna efterfrågat. Ja, vi har fått kommentarer om just den här, för den här är djurig. Den är djurig. Legendariska om man träffar är den djurig. Vi älskar när ni kommenterar, så fortsätt med det, för vi försöker styra content efter vad ni vill se. Önska spel. Den... Nej men alltså, jo, där. Det är lite svårt att se vad det är vi vinner eller inte vinner. Ja, men träff i alla fall. Ja, men den här är djurig. Åh, 6000 kronor behöver vi hämta hem på den här. Så att den behöver... Jävlar vad den drar på. Ja, det var ändå 2-7. Kom igen. Ja, viktig. Nej. Den här är djurig. Nej, kom igen här nu då. Ja, nej. Ah, avsluta starkt då. Avsluta starkt. Det går för snabbt. Riktig skitrunda. Vi river av ett 7000 kronor spel, Mackan. Vi började... Den här kändes ändå som att den ville betala ut mest. Vi fick ingenting. Vi kör en 7000 kronor spel. Vi börjar på 50, vi har 41 000. Vi spelar Pixelbet och vi vill ha en Wanted Dead or Wild Big Win. Så tänk att jag får uppleva det här. Okej, in med fler wilds. In med fler wilds. Wilds och multipliers. Där ja, smattra på.
Det här bonusspelet kostar 7000 spänn, så vi behöver fan lite flax här. Där ja! Så ja! Jag tror på den här mackan. Nu tror jag på den här. Ja, jag med. Där! Oh! Där ja! Nu tar vi dem! Nu tar vi dem! In med fler, in med fler. Nej! In med fler, in med fler. Kom igen. Nej! Sista. Snälla, snälla, snälla. In nu, viktiga, viktiga. Ja! Ja! Viktig, tre nya kulor! Tre nya kulor. Vi laddar dem. Kom igen. Nu är det viktigt här. Gula symboler. Kom igen! Ladda om. Nej! Fuck! Fuck. Det här blir inte så jävla kryddig alltså. Ja, var det 7000 den kostade? Ja, det var 7 och 2. Okej, okay, vi har fler spel efter den här. Kommer höja till 8000 nästan. Ja, den som hade 300 spänn. Vi ligger back 16000. Vi ska upp och köra ett 8000 kronors spel, vilket passar bra på 8 då. Det blir en duell med mycket hög volatilitet. Den är en hård. En duell. Herregud, den är djurig. Och som sagt, vi gör det här. Vi driver great.com, som handlar om att marknadsföra kasino för välgörenhet. Mitt förra bolag, Catena Media, tjänar typ 300 miljoner per år kanske på att marknadsföra kasino, och de pengarna går till rika aktieägare som mig och andra. Men Great är ett likadant bolag som vi ska göra lika mycket vinst, men ge bort allt till välgörenhet. Så det här är en del av det. Så vill du stötta det, så gå in på great.com, googla pixelbetgreat.com och kolla på vår sajt och hjälp oss att 20. Och kom igen. Nej. 7. Alltså den här är inte vår vän idag. Alltså. En 9000 då? Nej. Du måste få någon till 9000. Det får bli en 8000. Ja. Ett tågrån. Eller vad tror du? Vad är du sugen på? Ja, jag gillar den där i mitten. Vi kör den i mitten. Vi kör en 8000 på den djuriga duellen. Ah. Det går lite för snabbt. Det går lite för fort. Men det är... Det går lite för fort. Och vill du se fler big win, nej, big win, vill du se fler bonusbajs, så skriv det till oss i kommentarerna och prenumerera så du inte missar våra bonusköpsvideos. Kom igen. Ja, så ja. Ja, den har blivit lite i alla fall. Alltså, vi har generellt ingen flyt på våra bonusköp. Mm. Där. Nej. Den, nej. Den då, kom igen nu då. En hög jävel. Kom igen, en hög jävel. En hög jävel. Tian. Så ja. Okej, okay, kom igen, hämta hem det här nu då. Vad blir det här då? Det här blir ändå ganska mycket. Kom igen nu då. Smattra. Så. Sista rundan, Mackan. Det här var ett riktigt svettigt. Vad tror du på? Vad vill vi avsluta med? Ska vi köra den där när man samlar symboler, eller? Ska vi köra en sån? Vi avslutar med den. En 12 000 kronors dödmanshand. Oj. Vi kör det. Vi samlar symboler. 12 000 kronor dödmanshand. Wanted, dead or wild. På Pixelbet. Vi vill ha en big win! En max win! Och om du vill vara med och tävla massa Apple-prylar, så googla pixelbetgreat.com och klicka in där för resten av informationen. Och ge oss lite tur här nu då. Nej, inte redan. Ja! Viktiga. Viktigt. Kom igen nu, in med ösin. Där jag. Upp med dem. Det är här det händer, vi ska hämta hem det på sista. Big win nu. Kom igen nu då. Ja, yes. Så ja. En vända till. Kom igen. Ladda om. Ja! Yes! Där har den, Mackan. Nu kommer det hända. Kom igen. Vi behöver den här. Kom igen. Ladda om. Ja! Så ja. Nu. Kom igen, det här kan bli bra. Så ja. Det här vi hämtar hem. Det här vi hämtar hem. Nu vänder vi det här till något positivt. Ladda om. Nej. Okej, det är nu det smäller. Nej! Bra träff. Kom igen nu då. Avsluta starkt. Två spins kvar.
kvar. Den, ja, den där är fin, den där borde hagla på bra, den där borde hagla på bra. Så ja, det var 4 och 5 där uppe. Ja, men den här blir fin. Tror vi plussar på det här spelet i alla fall. Kom igen här då. Sista spinnen här då. Marcus, jag är nervös. Jag med. Vi tar en liten avslappnande lek så här. Pengaterapi. Där, kolla, pengaterapi. Sista spinnen då. Nej, var det sista spinnen? Tack för att du har tittat. Kolla på den här videon istället så får du se mer vinster. Eller om det ligger där, eller där, eller där. Eller på honom.